Bao Jiangfu. Och så veteran också. Asiater alltså. Oh! Hörra, hur blir det sen? Hur vet du med det? Ja, ta den så här. Helt snyggt. Nej! Kan du rädda den? Bra. Uff. Aj. What? Hur fan gick den bakåt? Hur är du framåtvolt liksom? Där måste du se den filmen här. Ja. Det ser ut som bakåtvolt. Framåt var det till mig. Det gamla greppet. Vallar den i kanten. Sådär. Gött. Kör du då, eller? Ja. Visst, ja visst. Oj, jag går på den här. Mm. Oh. Oh, eller sen, jag tror vi kör händerna. Vad är det då? Oh! Bra. De fumlar så mycket så jag bara... Åh! Du kör. Ja. Jag var ganska bra på den här. Ja. Det var helvete vad det ska vara svårt på.
Hyppla. Slung den. Front. Går du? Jag köper den. Bra. Fint där. Okej, jag går på den. Snyggt.